brukar jag ta. Okej. Yeah. Okej, nu är det. Där kan det vara, ja. Vi spelar official, va? Yeah. Vi spelar download contract. Det första. Download. Nej. Yeah, download the content. DLC. Oj, jag tar sen för det. Du visste inte att vi. Nej. What? Jag visste inte att DLC skulle jag köpt det. I hate to be the bearer of bad news, guys, but unless Ellis knows how to build a monster truck, we ain't driving through this. Sorry, guys. Han ska alltid börja på Ellis, va? Hell, he got us this far. We'll find another way to Gnarly. Hey, Willis. Guns right here. Coach, you're shot. Hey, look at this here. Hey, I like this turn. shit, I used to go there when I was a kid. Oh, good. Now we can die there. Looky, looky. These abandoned cars go They left them when we got Hey! Ja, jag hör det. Jag hade en XG-kart på Xbox Edition. Det är det. Alltså, vet jag, det är mer pro spelat Telltale, det heter något XG. Det är lattar på det. Jag vet inte vad det är. Men det ringar men för vad det skräck. Vi ska ha en Xbox. Reloading. Haft en Xbox, det är genialt. Ja. Kul här. Hey, down this whole ramp. Haha. Ja. Everybody. Nej! Dice. Jag vet inte vad jag lattar styra. Får man vara nu det. I'm grabbing. Hej, det heter inte början. We should head towards them searchlights. That air is whispering over. Det var väl bäst innan som vi kör. Show där är Nick bitch. Reloading. Reloading. Oh no. Reloading. Reloading. Oh shit. Reloading. Men det tror jag som var det. Yep. Gå in med. Slash mycket. Kan det gå? Close up nu. Vi är. Reload here. Åh, det köpte man det vi är. Nej, nu har jag inte skjutit. Det har gått på henne. Reloading. Vänder det, vad är det? Reload. I'm gonna try. There's a motel up there. Vi är. Oj, men jag ska komma fram ner. Och nu cool. Highway's blocked. Let's cut through this motel. Genialt. Sorry. It's what I had to do. Det är inte med åt över igen. Det är bilden. För Reloading. Reload. ja, jag är färdig där. Nu börjar som safe. Rätt. Jag ställde det. Så, still längre. Holy! Eller jag kanske skulle deaktivera framme. Holy shit, de bara här! Kan jag se? Don't worry for it. De tog oss där, de tog oss. Oj det. Han till med. Get away! Fan, det slir som tog bilen. Han sätter kan shoulder, bilen bara att för honom. Ja, vad tror du med? Jag tar inte på
Don't worry, bro. I'll save you. See? Oh. Good rape up here. Get him back from something here. Hey, Roger, lyssna på något band. Han Very understanding. Reloading. What's going to be in here? Healing. Cover me, please. Reloading. Nope. Bill's here. That takes me up real good. Guess what this show? We got through. Det var det fläckar. Så splitter, den hoppar i nyår. Åh fan. Och spydde någon släpp här. Hey, I'm reloading. Ja. Ja, bara ska bli det. Det är en Finish väg. door. Vi är där! Ja, det Här då. giver här. Natten spydda. Squid. I'm grabbing Det är five. tyvärr samma. Han är. No! Slå! Reloading. Hey, everybody grab some incendiary ammo. Ja, jag är där. Son of a... Ja. Kanske inte vara här. Through this window. Flames. Fix everything. Everybody, back down the stairs. Ja, men. Reload. Burning Boomer. Ja, det har skett någonstans här. Är det en witch? Ska du bränna den? Ja. Då ligger det. Relax. What the? Ja, What the? det är shit. Äldre än det. Holy shit, det är rätt med! Han tog! Åh, du bränt igen honom. Ja! Du bränt igen honom. Jag kan väl bränna. Jag var så pissed at me. All right, we're gonna get to the bottom. Jag brästade honom till bränt igen. Jag Which börjar vet. pista ödlon. Här var det. I'm gonna grab some of these frag rounds. Frag rounds? Yes. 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 Whoa, whoa, hey! Reloading. Come on. Wow, shit! Kom där kanske i woohoo här. Jag kör breakfast nu. Det bästa kör för. Ja, ett token. What the fuck? Okej då. Där Charger! är han. Hey! Det sattes framåt med mig. Du är tjuv. Reloading. Hur där är det klart för det? Men det är sniper. Det är verkligen. Reloading. Åh, två helt jat. Reloading. Reloading. Åh fan. Hunter. Hunter, jag hade Hunter. Ja, nu syns det ju. Reloading. Holy shit! No. Ja. Där. Så. Nej, någonstans där. Nej, men det var den där. Det är switcha. Son of a bitch! Save your ass! Oh yeah? Oh, det blir oss där. Alltså, inte som en show där. Ja, Get in. Yeah, look at this here right now. Ah! Look what we got right here.